Så, då ska vi se överblick av hur en runda eller en dag fungerar i äventyrsspelet Flux. Här ser ni reglerna. Det är egentligen typ hela reglerna på ett blad. Och sen så finns det hänvisningar till liksom detaljer och sånt om man vill läsa det. Vi ska titta på första här. Vad som händer varje dag. Soluppgång, dag och solnedgång. Vid soluppgången så slår alla spelare sina tärningar. Man har sina egna tärningar med sina egna färger som matchar karaktärerna. Man slår dem. Och sen så får figurerna gå, eller spelarna gå, vad heter det? Äventyrarna gå så många steg som man har lika tärningar. Så här, krigaren kommer få gå två steg den här dagen. Medan magiken bara får gå ett steg för han var bara singlar. Och krigaren kanske bara vill gå ett steg fast hon får gå två. Men det väljer hon själva och magiken går ett steg. Då har man gjort soluppgångsdelen av dagen. Nästa steg är dagen. Då har man ett äventyrskort för det området man står på. Magiken är i ljusa skogen. Ah, träffar en fiende, en kimera. Medan krigaren står här på fälten och möter en tiggare. Och sen genomför man de här korten. Det är nästa lilla steg av dagen. När alla har dragit kort så genomför man. Och skulle det spela roll vilken ordning man gör saker i så bestämmer spelare själva vilken ordning de vill göra. Står spelare på samma plats så drar de ett kort tillsammans. För man hjälps åt i det här spelet i regel. Man kan tävla med varandra om man vill. Men mekanismen är framförallt gjorda för att man ska spela tillsammans. Hjälpa varandra fram till den onda trollkarlen och övervinna henne. Om man inte står på en sån här vanlig ruta utan på en särskild plats så är det nästa del av dagen. Då väljer man en handling att, eller en eller flera handlingar att genomföra där. Sen har dagen nästan gått över och man kommer till solnedgången. Tar man alla korten som man inte längre har i spel och det spelar ingen roll om man vinner över fienden eller inte. Man lägger dem underst i sina högar. Så här, nästan. Lite fumligt med en hand. Så här. Och sen är dagen slut. Om man börjar nästa dag. Om man kommer igen. Inte svårare än så. Rassla på ganska fort. Vi ska se i nästa video hur det fungerar med strider. Ses där.